Non è tu. Non mi ricordo. Non so. Lo snella lì la me. A me no. Ma per sure, ma vendi dritto! Ne hai fatto un... Tog han inte? Jo. Nej, han tog inte. Jag fick inte killen. Han ligger där. Ja. Och där, han lever! Jag orkar inte ens alltså. Hur snabbt körde du ens? Två eller? En. Nej, jag rullar bara. Pippade gräset. Han hoppade från ett fönster. Fitta också. Gräset! Det heter det dricka. En i hävden. Oh. Päron split. Ja, då fick jag ett kiss i alla fall. Det är väl bra det. Via bara, kör. Det är en till som lever en typ kod. Ja, oj, shit. Det ska köpa. Vad det var? Att jag plockade upp det. Hello guys, do you want an Uber? Uber? Here, come on, follow us. Uber? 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 Come here, follow us. Come in. Uber! Oh god, I can't even come up here. Uber, hop, jump in. But I can. Uber, you can't jump in, oh shit. Spring in där också, pappa. Det är som gräset, du. Ta allting. Shit! Shit! What? Nej, nu jävlar. Åh, jag tokar jävlar. Men jag tar. Va? Ja, han är låg. Du kan skjuta han kanske genom väggen. Du är väl en mamper? Nej, ja. Enemy forces neutralized.